Jag känner ju Joa hela vägen. Hur träffades ni? Ja, jag jobbade på en krog som konferensier och Joa stod i dörren. Man var ju alltid lite rädd för dig, för att när du står så här i dörren och man ser dig med alla tatueringar, man får ju en känsla av att du äter traktorer till frukost liksom. Men det gör du inte. Nej. Nej. Men varför började alltså det här? Varför gjorde du inte det här för 30 år sedan? Jag vet inte. Jag var inte redo, tror jag. Hade du inget att berätta? Jo, men jag har mer att berätta nu. Kan du inte ta oss tillbaka lite med backabandet? Vad var det som hände? Till när då? Till din uppväxt, till, till det vi faktiskt har fått höra din musik. Alltså, vi kom från Finland 67. Jag var 3 år, kom vi hit. Sen flyttade vi snabbt ner till Rosengård i Malmö. Och där växte jag upp fram tills jag var 13. Sen kom vi till Upplands Väsby. Och där var jag kvar tills jag var 19-20. Sen flyttade jag till stan, Stockholm. Men det var en ganska trasig uppväxt ändå som du gick igenom. Ja, vi tog lite stryk av det. Mm. Jag tror att jag har gått mer helskinnad igenom det där än vad jag egentligen har gjort, tror jag. Mm. Hur menar du då? Ja, men när jag skrev den här Korståg till exempel, den skrev jag för 1,5 år sedan kanske. Och, som vi hörde tidigare. Ja, tidigare. Och den rev upp otroligt mycket saker i mig. Det är bara en del av låten som handlar om just det med uppväxten och min uppgörelse med pappa och sådär. Så när jag var 18 år då. Men nu kliver du in och så blottar du revbenen så här. Mm. Varför då? Ja, lämnar ut min själ till allmän beskådning. Ja. Mm. Och du berör ju, för att jag står ju och får tårar i ögonen när du sjunger. Och jag fick gåshud. Ja. Ja, men musik handlar om beröring för mig. Det är ju det. Så att, och jag har ju skrivit för att jag hade ett behov av att få ut massa saker. Det är därför gitarren har följt mig hela mitt liv. Fast jag har aldrig tänkt att jag skulle göra någonting annat med det än att spela för mina vänner. För dig själv? Ja, men ja, för mig själv främst. Men det blev ju sen att man spelar för vänner på fester och sådär. Jätteblyg i början. Jag tror jag var 15-16, så jag hade första tjejerna hemma. Jag sjöng så tyst så att de hörde inte ens vad jag sjöng. För jag var så blyg. Sen har jag tagit... Men det har du kommit över nu. Ja, men jag tränade procent för 2 kompisar och sådär. Sen var jag jätteviktigt, för man har en dålig självkänsla. Den har liksom alltid blivit nedslagen. Man har aldrig fått någon uppmuntran eller aldrig någon som har sagt till en att ja, men du lever ut dina drömmar, du kan bli vad som helst. Men, som jag säger till mina barn. Men... Så det var svårt att tro på sig själv. Men du, Korståg som du framförde här tidigare i morse, som är en otroligt, vi pratade om den. Väldigt personlig låt. Kan vi inte bara gå tillbaka och lyssna lite? Vi vill att tittarna ska missa det. Ska få så kan lite. Du få se hur du själv såg ut. Mm. Oj då. Mm. Såg min moders trots och mod vid begraven under lager av våld och avskydande skam. Började dricka för att våga se emot, men blev slagen och förnedrad inför sina barn. Jag började slåss för att jag aldrig räckte till. Jag slogs för att inte känna skam. Jag slogs också för att slippa känna varje slag från min faders hand. Men en dag så står jag stå. Joa, det är en sak som slår mig här. När vi gjorde programmet Bullen en gång i världen, ja, då kunde man sammanfatta det i en enda mening. Du är inte ensam. För det tror man ju om man har sina problem. Mm. Och jag tror att du inte bara hjälper dig själv utan en väldig massa människor med det här. Det tror jag. Som fattar precis vad du har varit med. Och även om de inte har varit med, för du har ju haft ett otroligt hårt och hemskt liv. Men har man, även om man inte har gått igenom allt det, så tror jag att inspirationen ligger i att du faktiskt vänder blad. Mm. Kan du inte berätta om det? När bestämde du dig för att du ville lämna kriminaliteten? Det är olika, saker som har hänt olika perioder. Och... så fort jag har gått in i något sånt här mörkt utrymme och börjar bekanta mig, så säger jag alltid någon... Det finns alltid någonting som leder mig utifrån. Så att när jag var
14 så sniffade jag lim i ett helt år. Och upp, det var någon sorts verklighetsflykt naturligtvis. Permanent hoppades jag då. Men det blev det inte, det var en tillfällig flykt. Men då var det mycket mopperum. Sen här hisschakt där vi satt upp ovanför hisschakten i mörkret med tända ljus och sniffa och sådär. Det höll jag på med ett helt år. Men till sist sa kroppen ifrån. Den skapade någon sorts här feber som gjorde att jag inte kunde sniffa längre. Så att, och det är så det var hela tiden. Så fort jag hamnat i någon dålig situation eller dålig beteende så har jag någonting som skyddar mig hela tiden väldigt starkt. Nu så att, är det ju... Alltså du är 50 bast, vilket gudarna ska veta att du inte ser ut att vara. Ska du bli pappa igen? Ja. Hur många barn har du? Jag har två pojkar sen tidigare, biologiska. Sen har jag en kille som idag är 27. Som min exfru hade sen innan. Han var 3 år när vi träffades, Anna och jag. Så han är ju också min son. Han växte upp med mig i 20 år. Men om du då upptäcker att dina barn håller på att gå helt bort i tok, vad gör du då? Jag hoppas ju att jag har massa erfarenheter som hjälper mig att styra dem rätt. Och jag har fått använda mig av dem lite grann. Är du en sån här pappa som tar ungarna i nackskinnet? Nej, nej. Aldrig. Hur gör du då? Jag pratar med dem. Vi kör en dialog, vi pratar om allting och jag har alltid sagt att vad ni än gör, hur illa det än har gått, så kommer alltid att prata med mig. Jag skulle aldrig bestraffa mina barn på något sätt för att de har gjort fel. Mm. Aldrig någonsin. Och vi har ett jättefint, jag har en pojke som är 20, fyller idag 21, Isak. Och så har jag en pojke som är 13, Lukas. Och vi är helt transparenta med allting. Mm. Det är klart att jag inte har berättat allting om min uppväxt till dem. Jag har inte tyckt att det har varit nödvändigt. Jag tycker fortfarande inte att det jag sitter och pratar detaljer. Men för att få referenser till vad som är viktigt i livet så har jag... Så här, när jag känt att de är mogna och redo för det så har jag tagit in dem i mitt tidigare liv. Vad tycker de om musiken då? Har de lyssnat på plattan? Ja, de tycker jättemycket om det. Men du, Petter hittade dig. Ja, eller lite grann sådär. Jag tycker du hittar dig själv, men Petter upptäckte det kan vi säga. Ja. Vad fick du våga ta steget då till att satsa på musiken? Var det Petter? Alltså grejen är, jag ska vara ärlig, att innan Petter upptäckte mig då så hade jag påbörjat att göra en platta. Men den skulle jag göra bara för mina vänner, för att de tjatade så mycket i flera år att du måste dokumentera den här musiken, du måste göra en platta så vi kan åtminstone ha den hemma. Och jag hade nästan gjort klart den. Och sen dök ju Petter upp. Och då... Men det är delar av den här albumet som är... Ja, alltså det finns några gamla låtar. Jag har skrivit 6 nya låtar till den där. Mm. Men det kan jag säga, efter det här hade du gott kunnat göra tidigare för oss. Ja, men det blev inte så. Det är mening med allting. Ja, förhoppningsvis. Men nu är du uppåt framåt då. Vad ska du ta vägen nu? Ska det bli musikkarriär eller? Ja, det är det jag håller på med nu. Mm. Ja. Vad händer framöver? Ja, nu är jag här och sen ska jag ju vara med i lite andra sammanhang och spela på festivaler i sommar och jag tar det som det kommer. Du har ju musik, alltså den här musiken, det kräver ju en hel del av publiken. Mm. Det krävs att man ska lyssna på dina texter. Ja, den här senaste låten vi hörde, jag får ju såna här känslor av balladen om Briggen Bluebird av Hall av Evert Taube. Sorgligt, går i moll, väldigt viktigt med texten. Mm. Det krävs att man lyssnar. Absolut, men det är väldigt mycket olika sorters låtar på skivan. Mm. Så att den, jag märker på responsen när folk skriver till mig att det är fantastiska saker. Vissa skriver att när jag är ledsen så lyssnar jag på den för då blir jag glad igen. Och när jag är svag så får jag styrka. Och det är massa fina saker folk skriver. Och det är häftigt när det berör folk. Mm. Så att det finns väldigt mycket olika låtar i den där. Så medan skillnaden mellan Korståg och Skämmas hjärta är ganska stor. Mm. Man blir lite mer uppåt. Man sitter inte gärna och lyssnar på Korståg innan man ska ut en fredagkväll. Men sen har du också jobbat med fantastiska musiker. Det känns som att det här är verkligen en bejublad debut. Hade du förväntat att det skulle bli så välmottaget? Det tror jag inte man kan göra. I mina vildaste förhoppningar kanske. Men,
Det har gått långt, långt mycket bättre än vi hade tänkt. Mm. Eller trott. Mm. Så att, jag är jätteglad. Jag var lite orolig bara för att jag fortfarande vid närmare 50 jobbar med självkänslan, att man duger till. Och det är det jag menar med att man tror att man har gått helskinnad igenom det här, men så är det ju inte. Mm. Men jag tycker om din text som du har just i Korståg, att din framtid är att den just ser ljuset. Fläckfri och ren. Mm. Det gillar jag. Det är någonting man ska lära sig. Är det här första gången du är med i TV? Ja. Det fick vi vara med om. Ja, det känns lite stort. Och det är inte den sista, kan jag säga. Alltså, okej, ja. Vi får se. Ja, men vad roligt. Johan, all lycka och välgång med den nya fortsatta karriären. Ja, visst är det en bra karriär. Det kommer bli så bra. Den här skivan. Den får man inte missa. Nej, och den kan säga försvann just. Jag har redan en, så jag har min egen. Ja, jätteroligt. Stort tack. Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket för att du fick komma. Fantastiskt, så kul att träffa dig.